Jag heter Angela och jag går i NGK. Jag valde NGK för tror jag helt att vara öliga avhåverst. En god möjlighet till att kunna flytta till Ångerlån. Och jag är gärna gång till som att uppleva olika mättande som är till min skola. Det är sånt väldigt spännande, men samtidigt är det också nog så sträva och det är alltså en egen avbjörning vid Gengös minnesskolan. Att man vill som ska bli vänner vid Nudjumstöver för lite land. Alltså så i Danmark det är inte några stor trobelöjtje att tillpassa sig till mättarna och vill se att det kommer åter till förrjär var det alltså kändes örvis att komma åter till förrjär när vi var i Danmark, men det var sånt jag delade sig på åter hem till familjerna och sådana här. Et og toren, dem skal I lave. 3'erne og 4'erne, der vælger I selv, hvilken en. Så er det sådan, at der gives... Så alltså nu har jag bara varit i Danmark och i färjan. Och alltså på papperen vill jag sagt att det är öliga ont. Alltså skulle jag säga i Danmark och i färjan. Men man lägger bara mest till att i Danmark undervisar lärarna inte mer vid att ha bölkarbete och att svära spurningar om uppgifter och i tog medan i färjan är det mer resurs. Och så jag kan gå på talsen. Här är det så krav här att kräva danskt. Och så här har vi det också i ödlig för sutt målmål. Alltså undervisning för målmål. Och tar vi det så just alltså jag kan fjärrundervisning så att det som grönländarna har grönländsk och isländarna har isländsk. Och så har vi som det som först. Och så danskarna får så upp franskt eller tyst.